Ingen har väl missat att Sverige har stora problem med kriminalitet och att många gånger så är det unga människor som dras in i det här och blir kriminella därför att de äldre brottslingarna tycker att det är fiffigt att utnyttja barnen därför att straffen för dem är lägre. Vi från höger säger därför att vi ska höja straffen för de unga brottslingarna som begår allvarliga grova brott. Både för att det ger upprättelse för brottsoffren, men också för att det skyddar barnen från att utnyttjas. Men från vänster håller man inte med. Man säger att hårda tag är inte grejer. Jag tycker också att vi ska satsa på förebyggande insatser, men det behövs hårda straff med. Det senaste var att en utredning nu har föreslagit ungdomsfängelser, vilket låter som en ganska bra idé. Då gick Henrik Tham, före detta professor i kriminologi, ut och sa att nej, det hårda tag är dåligt. Ungar blir brottslingar därför att de lever i fattigdom och de växer upp i trångboddhet. Och det där är ju en klassisk förklaringsmodell från vänster och från kriminologer. Vi måste slå hål på den där bubblan. Därför att det är absolut inte alla barn som växer upp fattigt som blir kriminella. Så jag växte upp utan pengar. Mina föräldrar bråkade, skrek över pengar. Vi hade inte nog till räkningarna, inte till nya kläder, inte till resor. Det var tufft och jag längtade också efter att få grejer. Men jag blev inte kriminell för det. Och väldigt många med mig blir inte det. Vi lär oss att bli hederliga, skötsamma människor i alla fall. Och forskningen visar också att visserligen finns det ett svagt samband mellan socioekonomi och kriminalitet. Men det är bara svagt. Det som verkligen spelar roll är att man uppfostrar barn att lära sig regler, lära sig kontrollera sina impulser, lära sig vad är mitt och vad är ditt och vad är rätt och vad är fel. Den typen av uppfostran behöver fler barn få. Både för att det skyddar alla oss andra från dem om de börjar begå brott. Det kommer att vara bättre för dem. Det är lättare att bygga en framgångsrik framtid om man har lärt sig goda värderingar, empati, hänsynsfullhet, respekt för medmänniskor. Det måste vara superviktigt att lära in via skolan och i hemmen. Frihet ska ges till människor så länge de inte skadar andra. När de skadar andra, då ska det märkas av.